för en sådär 4 tusen år sedan så fanns det en kejsare i Kina som hette Shenong. Och han anses vara den som har kommit på att man kan använda bönor som mat. Om det kan man läsa i Hagdals 'Kokkonsten'. Det är en bok från 1800-talets senare hälft av doktor Charles Emil Hagdal där han skrev Sveriges kanske första kokbok som eh, hade en mer systematisk uppläggning. Kaiser var ju tidigt ute också. Han var mycket systematisk den här doktorn när han skrev sin bok. Och han har skrivit att kejsar eh, Shenong införde böner i Kina 2822 före Kristus. Jag tror i modernare forskning så är det väl lite oklart om den här kejsaren har funnits och i sådana fall plus minus 500 år när han fanns. Men ändå, bönor har vi ätit i många tusen år och bruna bönor är ju den svenska bönan kan man säga. Jag har väl mest stött på det som bruna bönor med fläsk och det har Hagdal ett recept på här. Men det är inte alls som vi tänker oss bruna bönor med fläsk. Han tycker att man strimlar rimmat fläsk och sen steker man på det lite grann. Sen kokar man ur det lite grann. Och så reder man med mjöl och vin. Och sen tillsätter man kokta bruna bönor. Då har man bönor bruna bönor med fläsk. Det är inte så vi gör, utan vi gör ett annat av hans recept som han kallar för stuvade bruna bönor. Då lägger man dem i blöt och kokar dem. Han tycker man ska koka i 4-5 timmar. Jag vet inte hur bönorna var på 1800-talet men nu för tiden räcker med någon timme eller två. Beroende på hur länge man har blötlagt dem. Och hur torra de var från början och så vidare. De lämpar sig också utmärkt för att tryckkoka förstås. Men vi kokar bönor på vanligt sätt. Ett vanligt sånt här paket bönor som man köper på affären det är ett på ett halvkilo, 500 gram. Och det har vi lagt hela paketet är blöt över natten. Det är ingen idé att koka mindre de här fryser utmärkt så att man kan ha i frysen det som blir över när man har ätit. Vi låter dem stå över natten. Ju längre de får blötläggas desto kortare blir koktiden. Och så slår vi av blötläggningsvattnet, spolar av dem lite grann. och fyller på friskt vatten för att koka dem. Och en och en halv liter kan vara lagom. Vill man ha mindre vätska mellan bönorna så tar man lite mindre. Vi tyckte det blev ganska lagom, med en och en halv liter, en matsked salt annars blir det ingen smak alls på bönorna. Och sen kokar man upp det här och skruvar ner värmen så att det småskjuter bara och så får de stå där tills de blir mjuka eller tills de kokar sönder. Det är lite olika hur man vill ha sina bönor. Vi tyckte att de var lagom mjuka redan efter en timme så vi slutade koka då. Men eftersom inte så många bönor hade koka sönder så blev den här vätskan emellan lite för tunn. Om man vill ha tjockare så får man koka en stund till. Men vi gjorde redning istället av potatismjöl. Tre matskedar eller en halv deciliter potatismjöl som vi rörde upp i en deciliter vatten och så räddade vi med hälften men vi tyckte att man behövde resten också. Så det blev ganska lagom med tre matskärar potatismjöl tyckte vi. Sen börjar det spännande och roliga jobbet men kanske det svåraste också det är att sätta smak på det här. Man vill ju ha lagom syrligt med ättika Lagom sött med socker eller ja, sirap använder vi och det är väl det vanligaste. Och så kanske lite salt. De gula siffrorna är det som rekommenderas i en kokbok och det är det vi började med. Och De röda siffrorna är vad vi kom fram till efter att ha provsmakat. Så det är rätt stor skillnad. Lite mer ättika, mycket mer eh, sirap. Vi använder mörk sirap, det kanske spelar roll. Man får pröva sig fram. Det går att använda farinsocker och socker också som sagt. Och i många recept så står det inget salt alls. Men vi tyckte att det behövdes två teskedar för att det skulle smaka någonting om det här. Men till slut blev vi nöjda. Vi smakade av och smakade, slog upp på en liten tallrik och smakade och smakade tills vi hade den smak som vi ville ha. Och det är det som är det roliga med att göra egna bruna bönor. Man kokar. Så att de får den konsistens man vill ha och man smaksätter så att man får den smak man vill ha. De bönor man köper färdiga tycker jag nog är ännu lite sötare och syrligare än vad vi valde att ha våra. Det här blev jättegott och vi äter det förstås tillsammans med stekt fläsk. Det ser lite tråkigt ut i färgen, där stekta fläsket. Det är färskt fläsk istället för rimmat som ju blir lite rödare. Men det här färska fläsket är väldigt gott. Så vi, vi hittade färskt fläsk och föll för det. Hoppas att du vill pröva också så hörs vi snart igen. Hej så länge!